Fan, jag blir våldtatt, det är så jävla automation ut som nu. Vad i halvsik heter det här då? Jag brukar automation. Det är 17 gånger ännu. Jag är fucking sin jävla... Jag gör det samma dudesen. Dudesen faktisk. Det är det samma dudesen. Jag tog han. Ja men vår egen ni var skit på han för... Ja jag tog en annan. Jag tog, det var inte han jag tog en annan. Jag är fan inte klart att komma väck från A en gång. Rush B! Ja, ett dög med en gång. Ja, jag är inte klart att komma ut från A ändå. Ja, vilka fan sån. Kolla upp eller? Kolla ligge. Hä? Åh fy så satt det. Aj, kan det inte vara, det här var ju helt jävligt. Det var helt nydligt. Det var helt jävligt. Helvete då, jag brukar fan automation hela jävla gängen. Och vet du vad jag pullar fram då? Jag fan inte pullar fram automation vart, för jag är säkert visst. Gå i fan! Är det en fyr som är naken i spillet? Gå och skinna ett eller annat. Åh, gutta. Alltså, hade han bara på sig truse eller något sånt? Det var ju sån naken du som bara skulle ut av båten. Jag har aldrig satt det då för. God one. Hej då. Åh, helvete. Jag brukar den här jävla automation, så svettar horen. Det är ju fan överallt. Det var en nasty. Åh helvete. Det är nasty också då. Visst han, kanske bara får nuke och bli färdig med det. Det är han, det är en nasty som ser naken ut. Det är en karaktär från Attack of Titans. Nej. Jo, Cod är livet där då. Det är det som är gjort. Ja, han tog någon rav. Rev. Åh, rev. Vad rev? Är jag norsk? Okej! Det är sån to skudd så du dör liksom. Fuck. Ah, fy fan. Vinner det här kört då. Var det inte harbarka och jävla detta här, ja. Verspee. Åh helvete, vad många där. Ja, Mark, jag är aldrig klart att komma ut av spån med. Det hackar. Nej, jag tror det här var jävligt god. Åh! En prövde att skyta med behanglig, han klarte inte det, haha. Där är en där uppe på mark. Han tog. Han var där. Please. Nice mark. Hur ska ni helva att rart kommer bort till B? Jag bara sprang som fyr bort i det. Du är så jävligt god du var. Det är svart att slå skin ner i det här. Jag vet inte skin. Det ser som steroidkropp eller något sånt. Ja, han är Attack of Titan-duden. Nej, nasty-duden. Nej, inte nasty. Ja, Attack of Titan-duden. För fan, det är en karaktär från Attack of Titan, Mark.
Er det? Jeg prøver å fortelle deg her. Åh! Jævla! Ja, sorry, jeg visste noe ikke det. Det var bare jævlig rart å se på. Åh, han så creepy ut også. Fy flott. Ja, suck it up, Mark. Be a man. Ja, altså, se for dere han springer mot dere, men de så svære øyne som ser som popper ut av hodet og alt. Vet du hva, jeg blir bare kåt av det. Ja, faen ass, jeg jo. Ja. Nei, jeg kjøper meg ny igjen. Jo. Ja. Klart å ta to stykker på B. Ja. Den er turkis. Han er en creep, ass. Jeg har hatt en UAV nå i 17 år, men det er jo faen sånne jævla counter UAV, så 24-7 fikk. Hvor den er? Smelter. Ta han for tak! Hvordan er ingen av dere fått nuke enda? Ja, sier jeg, men... Jeg tror han var til å drepe meg. Jeg har nok klart å ta noen av dere, men... Skiter på hodet eller noe sånt. Nei, det er sånn jævla flyget faen. Jeg var jo faen inne i et hus. Han er 100 kills, han jæveren. Hvordan kan han få nuke hvis han... Ja, da ja, endelig, ja. Men jeg... Gamen enda. Nei, det er ikke han, den enda ikke bare for selv om han har fått nuke. Okay. Jeg bare setter meg et hjørne og venter, jeg gitt ikke å prøve å pushe lenger. Jeg er ikke klart å ta en Attack of Titan, du. Next time, hold your ground! Jeg er jo bare jævlig god, da, men... Hehehe.